vi har varit här hela långa dagen och du har inte gillat ett enda av alla de här vackra djuren. Det är för att de enda jag ville se var delfinerna och de var inte ens här. Och vad är det du flinar åt? Belson, du sa precis någonting du tycker om. Ja, och? Det är bara sånt som kompisar gör. Och kompisar hjälper alltid kompisar. Vi ska leta upp den där delfinen, kompis. Och när vi gör det, ska du få titta på den. Det går ju inte, bassängen är stängd, eller hur? Det betyder bara att de är någon annanstans. Det har varit överallt, utom där. Djurkyrkan. Självklart! Ja, vi går ut bort och så kollar vi upp. Hörru, vad gjorde du? Vi måste ta oss ut härifrån innan vi åker fast. Vi hinner inte med någon delfinjakt. Inget stoppar kompisar. Inte ens djurparksvakter. Jag gav dig ett kompislöfte och jag tänker hålla det. Djurkraften kör! Ormens kraft! Apkrafter! Spindelkrafter! Kängurukrafter! Ja! Jag vet, kompis, jag vet. Vill du veta varför jag gillar allting, Belson? För att allting är som en delfinunge för mig. Jo, men om allting är som en delfinunge, då är ju inte den riktiga delfinungen så speciell. Nej, men tänk om det var... tänk om typ en hel planet med bara delfinungar. Det vore rätt coolt. Ja, det kanske skulle vara ganska coolt, kompis. Gå bort från bassängen! Det var han! Han gjorde allting! Jag känner honom inte ens!